Bra, härligt. Matchdag. Då är det som vanligt jag som bryter lite i lunchen. Jag ber om ursäkt för det. Vi ska prata upp kvällens match mot Edsbyn. En varm applåd för Vera Lidköpings assisterande tränare och Peter Prinsen Karlsson. Tack, tack. Matchdag, känsla, är det bra? Positivitet och liksom god lunch och liksom taggad för kvällens match? Ja, men verkligen. Mm. Kul match idag att möta Edsbyn och alltså, lite energi av solen idag också. Mm. Det var länge sedan vi såg den så många timmar, tror jag. Härligt. Du, det blir en liten annorlunda match på några olika sätt. Ett av sätten är att man redan är klar i elitseriesegrare. Det är ju lite annorlunda att man är där med fyra matcher kvar att spela i en så jämn elitserie som det faktiskt är. Berätta lite kring vad det som gör att Villa Lidköping då vinner elitserien efter 20 omgångar redan. Lätt fråga. Ja, nej, men det blir väl lite tjatigt. Nej, men vi har ju hållit en hög lägsta nivå. Och vi spelar ett spel som spelar på många spelare och sådär liksom. Så att det vi har gjort det bra. Ja, det kan man säga. Inte förlorat än. Man möter Edsbyn ikväll. Ett Edsbyn som inte riktigt har klaffat offensivt då kanske. Men defensivt så är man faktiskt det näst bästa laget efter er. Berätta lite, vad tror du om kvällens match? Nej, men jag tror att det är en match som kan gå in och få lite, alltså det är ett prestigemöte så Villa Edsbyn liksom, så att jag tror att det är en match som kan få lite den här slutspelskaraktären och de är bra på liksom att gå in och bestämma sig och sätta sina matchplaner, så jag tror vi kommer få se ett bra Edsbyn idag. Vidare då i ett slutspel sen så kan man stötta på varandra igen. Man kanske kan stötta på varandra i en eventuell SM-final och sådär. Hur mycket vill man avslöja saker för varandra i det här skedet av tabellen när man ändå har vunnit den, tänker jag? Nej, man kanske sparar på lite saker. Så är det. Ja, men jag kan tänka det med tanke på att de behöver ju inte slåss om varenda poäng nu för att ta de här toppplaceringarna. Ni kan sitta lite trygga i båten och liksom känna på grejerna. Berätta, hur lägger man upp träningarna inför en sån här match? Skiljer det sig någonting eller är det som vanligt? Nej, men nu har det varit rätt mycket som vanligt så. Så att det är inga konstigheter. Härligt. Du, ikväll då, Rosa matchen som vi har valt att kalla det, ett initiativ från Patrik Ekvall där vi kommer samla in medel för Bröstcancerförbundet. Jag tror att vi snart har passerat 200 000 kronor till Bröstcancerförbundet. Bara det är ju värt en varm applåd. Vi ska nämna det också att bara att ni befinner er på kvällens match så inbringar det pengar till forskningen med tanke på att flera av Villa Lidköpings samarbetspartners kommer att skänka pengar per åskådare som går innanför portarna här nere ikväll. Så att vi vill hänvisa alla att komma till matchen ikväll. På så sätt så bidrar ni. Peter Prinsen Karlsson, avslutningsvis kvällens match. Berätta lite, vad tror vi liksom matchbildsmässigt? Kommer det vara ett lågt stående Edsbyn mot ett Villa Lidköping som kommer äga mycket boll? Eller vad tror vi om själva matchbilden? Ja, men det tror jag. Jag tror att Edsbyn kommer att bli rätt låga så. Det tror jag. Sen tror jag att de kommer att köra på rätt mycket i sin offensiv. Mm. Sådär, så att jag tror ändå att det kan bli rätt fartfullt så. Mm. Tror du att det är desperat för dem att titta offensiven nu? Det drar ändå ihop sig inför slutspelet. Nej, men jag tror att de väljer att se det lite mer som en möjlighet och liksom åka hit ner och göra en bra prestation och studsa tillbaka lite så efter en lite tyngre period för dem nu då. Sista träningen går, alla på isen och alla redo för match, eller är det något som har hänt under natten? Nej, alla friska krya. Härligt, då önskar vi Peter och laget lycka till med en varm applåd. Tack.